Armand Duplantis och Desirées stora steg i relationen, drömscenariot, jättehäftigt. Armand Mondo Duplantis och kärleken Desirée Englander har stora planer för framtiden tillsammans. I en ny intervju berättar stavhoppsstjärnan hur tankarna går. Sommar-OS i Paris är i full gång och givetvis är stavhopparen Armand Mondo Duplantis, 24, på plats för att försvara sitt OS-guld från 2021. Privat är han tillsammans med influensern Desirée Englander, 23, som ofta syns heja på kärleken från läktaren. Mod och skönhet är något som ligger flickvännen varmt om hjärtat. Så pass att hon menar att hon gjort ett avtryck på sin sportkille till pojkvän, vad det gäller hans klädstil. Armand Duplantis och flickvännen Desirée Englanders framtida dröm, jättehäftigt. Men faktum är ju att Mondo faktiskt utsågs till Sveriges bäst klädda man av tidningen Café redan år 2020. I en intervju med Unt berättar han mer om sitt stora modeintresse. Det är mycket snack med min brorsa, eller båda mina brorsor faktiskt. Desse också, flickvännen Desirée, redsam. Hon gillar kläder och jag tror att det smittar av sig på mig på ett sätt. Jag tror att det ger en någonting när man har en outfit som ger ett lite annorlunda självförtroende. Jag tror att det kan vara jätteviktigt att ha koll på kläder också. Så det gillar jag, säger han till tidningen. Paret är så pass intresserade av det att de faktiskt har en plan på att starta ett eget klädföretag tillsammans i framtiden. Men han ska gå i pension först. Det kunde vara jättehäftigt faktiskt. Det är kanske lite jobbigt nu, för mig, med tid och allting, men det är någonting som vi har tänkt att det kunde vara jättehäftigt. Så ja, jag utesluter det inte. Men jag vet inte exakt vad jag kommer göra efter karriären. Jag lever in the present. Hur säger man? Lever i nuet. Om jag har något som OS framför mig kan jag inte tänka efter det. Men ja, jag tror att det skulle kunna vara jättehäftigt.